fantastiskt arbete. Det är nog det bästa jag har gjort, kan jag säga. Vi är i finsnickeriet här på Vändesgymnasiet i Kristianstad. Det är en kombination av SFI-studier och en utbildning till snickare. Man börjar med en liten skohylla och sen fortsätter man att göra en pall. Och sen börjar man göra skåp av olika typer, förvaringsmöbler. Sen arbetar vi i verkstaden i stort sett. Jag är här och instruerar när det behövs. Och i början så gör vi genomgångar av tekniker och maskiner som ska användas. Jag heter Imad, jag kommer från Syrien. Jag studerade i Emland gymnasium. När det började kriget i mitt land, jag flyttade till Sverige. Jag tycker om trä, jag tycker om att göra fina saker med fingrar på händerna. Idag förmiddag jobb här som fina snickare. Eftermiddag studerar på SFI. Där finns snälla lärare. Jag studerar kurs D nu. Jag tränar så mycket med svenska och ibland läser böcker och frågar lärare vad betyder den. Det är väl just samarbetet med andra yrkeslärare och SFI-lärare där man jobbar med det praktiska och språket samtidigt. Har man tidigare erfarenheter av någon typ av yrkeserfarenhet så kan man ju kanske det, men man kan inte språket. Att kunna kommunicera kring maskiner, verktyg, arbetsprocesser och så vidare. Det blir lättare att komma ihåg och man befäster sina tidigare kunskaper och får nya ord för det på ett annat språk. Om de har de språkliga och trätekniska förutsättningarna så får de komma ut och få praktik. Och då har vi exempelvis en praktiksplats i Bromölla, Bröderna Persson. Vi har så bra kontakt med skolan. De vet vad vi vill ha, så vi får rätt folk hit. Som i sen tur, som vi har anställt flera stycken därifrån. Och då är det att då kommer de där och så får de hit praktik och lite sommarjobb. Och då ser man ju, för vi kräver rätt mycket av dem här i vårt yrke. Jag trivs här och är jätteglad och jag hoppas fick jobb. Jag tror man måste träna själv också och gå till mål. Inte bara sätt och bara, nej jag kan inte. Alla människor de kan när de vill.